Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte vi visa lite tips och tricks nu när det är vinter. Så vi har med oss skodan och ska göra en vintertvätt helt enkelt. Så vi börjar med att spola av all snö och is. Nu är det inte jättemycket, men bak på bilen är det lite snö och is. Så vi spolar av det först så att kemet verkligen kommer in och kan verka på smutsen. Nu när vi har fått bort den värsta smutsen och all snö och is så går vi på med kallavfettning som löser vägsalt och petroleumbaserad smuts. Tänk också på nu när det är kallt ute, ni står i en kall tvätthall, att låta allt kem ligga på mycket längre så det hinner verka. Så vi lägger på det här, sen väntar vi ett par minuter, sen går vi på med relief och sen fortsätter vi. Nu har vi låtit det ligga på i typ 10 minuter någonting. Så då går vi på med relief som är en flyggaslösare som löser alla de här orangea prickarna som blir på lacken och bromsdammet som ligger på fälgen. Och till sist går vi på med lite extract, våran alkaliska avfettning, och den lägger vi över hela bilen för att få bort typ lera och sånt, organisk smuts helt enkelt. Så medan vi låter kemet verka nu på bilen här i några minuter så tänkte jag bara snabbt dra igenom några vintertips. Så att, tips nummer 1 då. När ni varit i tvätthallen och tvättat bilen så blir de här gummilisterna i dörrarna blöta. Och om ni då bara rullar ut bilen i tvätthallen så kommer ju det frysa och det kommer vara jättejobbigt att komma in i bilen. Så torka dem torra och så lägg på ett lager refined så kommer ni märka att de inte fryser fast. Sen kan vi köra vindrutan. Om ni vill ha det enklare att skrapa rutorna på morgonen så lägg på Vision Plus eller kör lite Repel i spolarvätskan så kommer ni märka att det blir mycket enklare att skrapa rutorna på morgonen. Sen den klassiken är att aldrig lämna grejerna antingen i ett kallt garage nu eller i bilen när det blir minusgrader ute, för då kommer produkterna att frysa och flaskan kan faktiskt explodera. Så att, vi har en YouTube-video på vår kanal där vi visar vad som händer när vi låter alla våra produkter frysa. Så ta in dem istället, ha dem inomhus där det är varmt och skönt. Så där, nu har vi spolat av allt kem, all avfettning och relief. Tänk på att vara extra noggranna nu när det är så jäkla mycket smuts på bilen, att ni verkligen får bort allting inför nu när ni går i kontakt med lacken. Så att det är inget mer med det. Fredde ska forma på lite Purify S Black Edition.
Som avslutande steg tänkte vi även köra på lite Amplify för att få lite skön avrinning innan vi torkar av den. Så att, ja, kom ihåg att ni inte behöver använda så jättemycket av den här produkten utan ta ett steg tillbaka, duscha i en svepande rörelse så kommer ni märka att det går åt mycket mindre produkt. Och den går även att späda. Och sen avslutningsvis... Avslutningsvis så torkar vi bilen torr med en torkduk och ja, om vi nu skulle ha missat att spola av lite rester av Amplify så gör det ingenting för då torkar vi bort det med torkduken. Så. Här är också dukar som vi har tvättat med Refresh så att checka in vårt mikrofiberregeringsmedel. Då blir dukarna typ som nya. Så, då ska jag visa tipset här. Så vi torkar först de här listerna helt torra med en torkduk. Där. Gör vi även samma här. Torkar av. Så tar vi lite Refined så har jag tagit en sån här keramisk applikator så duttar vi ut lite i den så vi har lite Refined där. Så går vi bara över de här listerna här så kan ni se. Så då har vi säkrat att våra passagerare kan komma in i bilen i alla fall. Så. Och sen nu när den är full då tappar vi en repel. Sådär, nu kommer vi få avrinning och superrena rutor och det kommer även bli mycket enklare att skrapa rutorna på morgonen. Så repel. Så då är vi klara och som ni ser resultatet blir svinbra. Kom ihåg nu att nu när det är kallt ute, spola av all snö och is innan ni börjar lägga kem på bilen så kemet verkligen kan verka. Kom ihåg att om ni står i en kall tvätthall eller om bilen har stått ute precis och den är kall måste ni låta allt kem ligga på så jäkla mycket längre. Och sen var bara noggranna, följ de här tips och tricksen som vi hade med så kommer ni få en mycket härligare vinter. Ha det bra!